Sådär, nu ska vi göra en ölsmakartävling. En tävling som går ut på att vi ska gissa oss till vilken öl som våran kameraman Isak har hällt upp. Och vi har köpt 10 olika sorter som vi vet exakt vilka det är, men vi vet inte vilken som kommer när. Och eftersom det här är tävling så har jag slängt in 2000 kronor i potten. En tusen från Berra och en tusen från mig. Så att man vinner ju 1000 spänn utöver de man har kastat in. Ja, Berra, är du redo att tävla? Får vi se vem som vinner, ungkaren eller farsan här. Vi börjar här. När nummer 1, vilken vi tror att det här är. Den här är svår. Först är så jävla god. Ja, jag tror jag kan göra. Jag är ganska säker. Jag tror att det här är Mellerud. Säker? Ja, jag kan inte ta... Jag tar Maristas. Ja, jag bara... Nästa bira. Fram med nästa. Eller hur då? Vad tror vi då, Berra? Du är ganska säker på ditt svar, eller? Ja, men det har man ju kört många liksom restaurangträffar så här, med familjen när man sitter och ska käka. Så att det tror jag faktiskt att jag har. Den här sätter man ju redan på. Det här behöver inte ens smaka. Jag känner det här. Det här är super easy. Det är Blanche. Ja, jag bara slår i en ny. Det är Blanche. Ja, så antingen nu står det ju 2-1 till Berra eller 2-1 till mig. Eller 1-1. Ja, vi kan göra båda fel på första, men jag känner mig ganska säker på första faktiskt. Det gör ju sig alltid på det mesta. Jag måste våga för att vinna. Nu är det tredje bärsen här. Ska vi se. Vad tror du, Berra? Ja, den här sätter jag. Ja, jag är klar. Jävlar vad smaklös. Vad tror du då? Nej, vi säger samtidigt. Är du med bara? Okej. 1, 2, 3. Corona. Nej, fan, det kan vara corona alltså. Det kan fan vara corona. Det är ruggigt smaklös. Ja, det är corona. Det är vatten. Ja, nej, det där är en corona. Skölj ur den där. Men nej, ändra svaret. Nej, vi sa ju samtidigt liksom. Man ska inte kunna hålla på och hila sig. Den här är tuff, säger jag. Det är ett jävla bad boy. Har du små gluttar där? Ja, jag känner att en gluttar på G här. Det är ju tävling liksom. Men annars kör ju lins hela tiden. Man vill ju vinna. Oj. Den här var ljus. Oh, shit. Fjärde bilan. Ja, jag kan det. 1, är du klar? 1, 2, 3. Red Stripe. Ja, jag tror Norrlands ljuslager. Fan, nej, det är inte Norrlands ljuslager. Nu är det där som har valt, så att... Fan! Jag tror att det var det. Jag tror ni håller med Berra. Ja, men det är ju... Ja, men skillnad. Det är kört. Du kan byta dem mot Pepsi Light. Ser jag ut som någon som har Pepsi Light på mitt schedule, eller? Jag dödar de jävla Pepsi Lighten, alltså. Fan. Jag känner redan nu att det är... Alltså, nu måste jag trycka i mig någonting. Jag börjar ju... Alltså, det är så... Nej, det är ju gott att byta skurka. Så den är supergod här. Det är finsk vitlöksgurka på burk. Köpt med den från Finland. Borde jag sätta smaklökarna lite? Ja. Oh shit, vad tror vi att det här? Den här var verkligen ljus. Jag vet inte om det syns i kvar. Jävligt ljus. Ja. Jävla
Glasmästaren. Ja. Alltså jag känner inte så mycket smak längre, men jag går bara en ren chansning. 1, 2, 3. Heineken. Du kan byta dem mot Pepsi Light. Ser jag ut som någon som har Pepsi Light på mitt schedule eller? Jag dödar de jävla Pepsi Lighterna. Du är inne alltså på 6:e versen, vi har tagit 5 bira. Hur många rätt har vi ungefär? Nej. Hallå, bära. Vi vill ju inte veta liksom, lägger vi rätt i lökan eller inte? Är det blund? Vänta. Ja. Undrar vilken nek var. Kan jag gissa på karaktär kanske? Jag kan vara värdefull, jag trodde att du kunde vara 100 så här innan. 100? Ja. Är det per vecka? Ja. Det är bara att ta ut hovmästaren. Ja, nej, vi behöver inte svara. Det är bara att skriva bock. Kyss med Sofia för det. Ja, det där är ju ruggigt enkelt. Det är Heineken, nej, expertkaraktär. Det har jag druckit så många så jag skulle kunna. Hammagasinet. Ja, oh, fy fan. Karaktärsfri på det här, du hade fått ringen kanske på det kanske 71 gånger nu. Ja, man har ju blivit onykter på den här bärsen en annan gång. Så kan man ju lugnt säga. Åh, oh, fy fan. Nu kommer en riktig. Nu kommer en bad boy, eller? Börjar med saltgurkan. Ah, vad svår. Fan vad lite öl smakar nu känner man. Nu har man det. Det är karaktären som är, den är så klar. Blanche också. Okay. Nej, vänta. Jag kan inte den här nu. Fan, alltså jag kan inte komma på det här. Ja, 1, 2, 3. Mellis. Singa. Nej. Jag har inte Singa kvar. Nej, det är jag inte. Tror också Singa. Ja, du har bommat. Jag har inte den kvar liksom. Du har bommat den här. 100% är Singa. Man känner att den är lite, alltså den har en lite annan så här lenare eftersmak, Singa. Den som lever, den som dricker för sig. Åh, herregud. Fan, man har ju torskat den liksom. Ja. Det känner jag också. Det var det närmaste jag tog nu. Mm. Alltså, ja. Det här luktar till och med illa. Alltså. Ja, det är fan inte det dyraste man har. Det är helgen så. Den här är tuff. Jag kan den här. Ja, vi kör. 1, 2, 3. Mariestad. Mariestad export. Du har fel, Heineken är mycket, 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 mycket tunnare. Men jag har ju ingen annan. Jag köper det. Ja, jag är sjukt övertygad om att jag har rätt på den här faktiskt. Jag har ingen koll på vilken jag tar nu. Alltså, du kan fan leda nu alltså. Ja, jag är ganska säker. Men säg ingenting, Tarna. Vi vill inte ha någon teaser, ingenting. Utan det här är liksom... Lärarna ligger på spel nu. Vi får skynda oss, för batteriet börjar blinka nu. Shit, den här är ljus. Den här är tunn. Smakar ingenting. Jag tar red stripen nu. Det är inte Peroni. Jag tar Peroni. Det här är inte Peroni. Ja, det är inte Corona i alla fall. Och det är ju den. Nej, men det här, jag vågar lätt säga att det där inte är Peroni. Så kommer Peroni sist kanske. Vi skulle tagit Corona egentligen. Ja, jag tror inte Peroni har gått. Nej, men om jag får byta så byter jag. Sista biran då. Sista biran, kom igen nu. Skynda dig, jag har rött. Jag har batteri. Nu behöver vi inte ens gömma det egentligen. Nej, nu vi vill inte ha sig kvar bara. Ja, nej, vi måste gömma den. Varför då? Ja, just det, vi har bara ett alternativ. Vi kan bara svara ett alternativ var. Ja, men det är fel att prova. Okej, det är nu det. Jag har ju corona. Det är riktigt saltgurkan till finalen. Corona där, ja. Det här avgörs. Det är Peroni. Ja, det är Peroni. Det är Peroni.
Ja, det är rätt på sista. Det är nästan skrämmande. Berra satt ju första som om det vore fan det enda han hade. Ja, och det var Mariestadion. Det var Mariestad första. Berra sätter ett. Och Marre klipper på en Melleruds där. Det är ju fel. Mm. Blanken har bara skrivit bort i linsen. Tre stora jävla ben. Ja, det är rätt. Blanche, alla sätter Blanchen. Och tredje bilen var Corona. Marre satte den. Berra dunkade på Singa där liksom. Bara. Nej. 2-2. Ja, 2-2 står det. 2-2. Ja, och sen slänger jag fram en red stripe som Berra bara... Han bara kör. Ja, det är ja, jag trodde ju det. Jag har en jävla volley på den. Jag sa ju fel. 3 till Berra, 2 till Marre. Marre tar Norrlandsguld. Och sen så smäller jag upp en Norrlandsguld. Då Marre gissade på Heineken. Och men alltså, Berra satt du, du kan inte skilja mellan Heineken. Alltså de är så jävla lika. 4-2 till Berra. 4-2 till Berra. Jag går ifrån. Ja, Berra känner direkt liksom. Jag var som mjölk och te liksom. Ja, och karaktären, det var ju liksom, det var ingen snack liksom. Då kommer vi tillbaka. Då är vi 5-3 till Berra. Efter 6 stycken bira. Mm. Sådär, nu har vi kommit tillbaka. Vi hade ett batteri med besvär. Ja, det är slut på batteriet enkelt. Så, eller för lite batterier. För lite prenumerant. För lite prenumerant. För lite like, för lite prenumerant. Det vill komma in i bild lite bara så att vi slipper lämna någon på sidan. Ska jag rätta den här då? Ja, vi var på nummer 6 alternativt 7. Jag tror att vi var på 7an. Mm. För karaktären hade vi dragit den är... Karaktär två, hade vi rätt på. Två snabba rätt. Och då står det alltså 5 till Berra, 3 till mig. Mm. Och nu kommer jag över på Melleruds då. Den fick jag vara med och... Yes. Melleruds, då gissade Marre på Singa faktiskt. Inte riktigt. Men Berra, helt sjuka jävla öllökar måste jag säga. Ja, ja. Som sätter den också faktiskt. 6-3. Men man sätter många, det är ju som en jävla snöbollseffekt känner jag. 6-3 till Berra. Ett fel än så länge. Ett fel. Ja, det är okej. Vi går in på 8 nu så att alla är med. Den här är ju rätt spårad också. Heineken. Och som Marre sa i filmen, där känns som en billig bira. Men Mariestad isade han på. Och det är ju tyvärr fel. Men Berra, han sätter på den också. Det är helt jävla sinne. Så jag är imponerad och lätt skrämd. Det här är sjukt. Ja, och så kommer vi till den här Thai-biran Singa då. Det är sjukt inte du sett den, det var i Thailand druckit. Mm. Men jag drack om dagen. Jag drack väl den andra. De har ju två. De har ju två. Och de var jävligt. Vad fan heter den andra? Versen. De var jävligt mycket annat. Den med cool. Chang. Chang. Singa och Chang. Exakt, jag tänkte på det här Kushang. Aha. Kushang. Kushang, Kompanyang. Ja, Singal och det hade ju båda fel tyvärr. Marre trodde på Red Stripe och Berra trodde på Peroni. Och den får han ju verkligen checka upp på 10 här nu. För det var ju faktiskt Peroni. Och båda kände ju att det var Peroni. Men de hade ändå fel så det blir bock på båda. Jag tog ju Peroni. Jag satt Peroni, det har vi ju videobevis på så att det, jag kan inte... Okej, Marre får rätt för mig. Jag hade alltså 4 rätt och Berra sätter alltså 8 av 10 bärs. Ja, det är skrämmande. 7 va? 7 bärs. Bort med matten. Ja, det är tufft. Det är mycket siffror. Vi håller på samma ställe. Det är eventuellt att jag klipper bort det här avsnittet i videon. Eftersom att jag hade fel, som jag brukar sällan ha. Nu hade jag i och för sig 6 av 10 fel. Men ska vi sammanfatta det här lite smått då? Vi kan väl gå först bara rakt över så tar vi till hovmästaren. Hur skulle du kunna sammanfatta den här dagen? Rolig, skrämmande och väldigt spännande skulle jag säga. Mm. Och blandhet utav lite besvikenhet också. Mm.
Det är som att du har druckit bara så jävla mycket bara. Så är det sjukt. Ja, men jag satt ju dem karaktären. Den är ju där. Karaktär och blank liksom. Du kände mig på lukten när jag öppnade dem där borta. Det är sant, det är sant. Men det är de vi brukar köra mest när vi är ute och dricker oss lätt berusade, ska jag säga. Då har de varit lite tungt berusade. Men ja, jag är jävligt imponerad. Speciellt utav Berra. Dela ut dem. Får man väl ge lite Belares. Jag behöver tackar. Ja, faktiskt. De här ska ut och spenderas direkt. Snyggt. Bra direkt. Jobbat på krogen. Ja. Snyggt. Berra, dra en vinnarrand. Bort självsäker. Sen Marcus frågar mig om jag vill vara med på det här då. Vet att jag har bra koll. Har jävligt säkra smaklökar, måste jag säga. Vi fick en lax svar på dem också. Ja, då. Nu fick jag köp med lax. Ja, men det är klart man ställer upp när man vet att man ska vinna liksom. Det är kul att vinna. Och ja. Man älskar ju att vinna, men man hatar väl ännu mer att förlora. Så det är ju... Du passar vidare på ordet så. Ja. Ja, och jag drar väl en slutreplik här. Och jag skulle bara säga så här. Skitkul. Om ni tycker den här videon var rolig, dra en like. Subscribe om ni inte redan gör det. Och sen kan ni ju kommentera. Vem om ni inte redan gör det. Om. Risken kan finnas. Finns. Jag har 700 views på min första video, varav jag har 27 prenumeranter. Så något fel gör man ju. Men det jag ska säga är. Kommentera vad ni tycker att vi ska köra nästa gång. Berra är ju fenomenal på alkohol. Så det är bra om vi byter ämne kanske. Byta blöja kanske. Over and out.